Vi ska nu direkt över till Elisabeth Frerå som följer den här matchen vid Eiffeltornet, fanzone i Paris. Och Elisabeth, jag kan tänka mig att det här målet alldeles nyss la en viss sordin över fansens stämning. Ja, det hördes ju ända upp hit kan jag säga när det här kom. Och svenskarna har ju stått och tuggat på naglarna här hela första halvlek. Det är ganska mycket folk här, inte lika mycket som på öppningsmatchen, men ändå. Mycket blågula tröjor, fantasifulla utstyrslar och väldigt vänlig stämning måste jag säga. De har hållit ölkranarna öppna trots alla terror- och huliganproblem, för här är inte en huligan i sikte. Och jag kan säga att det märks att ölen fortfarande serveras. Engelsmän har anslutit till svenskarna och står här och lär sig svenska ramsor och sjunger med. Så det är ganska vänlig stämning. Ja, vänlig stämning. Det har ju varit oroligt kring flera matcher tidigare, men idag är det lugnt alltså. Ja, i helgen var det ju våldsamma upplopp nere i Marseille framförallt mellan Ryssland och den här. Så att, men sådana scener har vi inte sett i Paris. Här har det varit en härlig dag, precis som det ska vara på ett fotbolls-EM. Fullt med blågula och grön-orangea tröjor på stan som till och med stod och höll om varandra. Så att, idag har det varit en bra fotbollsdag så långt. Mm.